Thank you. Mukish! Alltså det här ser ju löjligt gott ut. Pad thai. Har ni inte ätit det? Testa det. Testa det. Dock så är det, alltså det känns väldigt varierat. Nu har jag inte ätit på Emilars eller, men ibland så bara, vad är det här? Då undrar man om ens liksom vet vad thai-mat är. Jaha, nej men jag har ju bara ätit det på det här. Jaha, du har bara ätit det på ett ställe? Ja. Okej, okay, där är den god i alla fall. På det stället vi tänker på just nu. Så köp det. Men hallå på er! Hallå, vad fan var det för då? Nej, men körde du en början så. Nej, men hej på er! Hello! Hello, hello. Ska du köra med pinnar? Ja, eller, alltså, men, ja, men inte när jag lägger i. Men när jag äter kör jag alltid med pinnar. Mm. Jag fattar inte varför man ska lägga i broccoli i skiten. Men idag ska vi prata om självförtroende. Yay! Vi ska inte vara så här. Men hallå guys, det är bara vara er själva. Ni behöver inte tänka så mycket, utan vi bara snackar ifrån hur vi själva har vi haft bra självförtroende under åren, eller har vi någonsin haft det, eller alltså sådär. Mm. Vi kanske har mer självförtroende på vissa saker än andra och lite sådär. Vi tänkte bara snacka lite. Sist gången var det ju en där vi pratade mer om hur man blir glad. Vi kan länka den ner i beskrivningen. Men ja, så det här var väl lite i samma ämne, fast ändå inte då. Nej, men exakt, vi tänkte att vi går igenom ett stort ämne under hela mukbangen. Ah, försöker gå lite mer ingående på det. Det blev sjukt uppskattat sist. Ja, ah, och det känns som just att självförtroende allmänt är någonting som, vad kan man säga, ungdomar och folk i våran ålder kanske har problem med. Och nu ska vi inte säga, ja, ah, vi ska hjälpa er, utan vi berättar våra perspektiv och säger lite tips and tricks. Yeah. Ta upp de här, så jag så här. Vad är det för film? Det är sällskapsresa. Okej, men allmänt då, Willy. Självförtroende. Mm. Känner du liksom att du alltid har haft... Alltså, man har ju säkert självförtroende i olika saker. Men om man säger det i det stora hela. Har du alltid haft det? Eller har det kommit med åren? Eller har du inte? Eller liksom, hur känns det för dig? Alltså, jag tror det var så här. Alltså, det är klart att man är liten. Alltså, alla har ju självförtroende. Man är ju liten, man tycker man är bäst. Liksom. Och man bryr sig inte om vad de andra... Nej. Och det är det jag lite försökt hitta tillbaka till. Mm. För sen kom tonåren och då klart det är så här, man ska hitta sig själv, man provar olika 10 olika personligheter och bara så här. Ja, men det här kanske passar mig så här, ja, fett komplicerat, men det ska inte vara det. Men sen så typ, alltså det är nu de senaste 2 åren kanske jag har byggt upp självförtroendet, och jag säger alltid att det är på grund av YouTube. Det tycker jag verkligen. Jag måste bara hämta sweet chili sås. Men har du känt liksom tidigare då att du inte haft självförtroende då? När du har haft de här 10 olika personligheterna du snackat om? Nej, jag vet inte vad jag sa, men jo, alltså det är klart att det alltid funnits där lite. Men det är ju som du säger, på vissa, alltså de grejerna jag kanske var lite bra på, gymnastik eller såhär, på tävlingar, då hade jag alltid jävligt bra självförtroende liksom. Men sen så när jag kanske skulle göra ett prov eller prata inför klassen, då var det så här. Nej. Jag skulle nog inte säga att jag varit av det liksom grovaste, aldrig haft självförtroende liksom. Nej, det tror inte jag heller jag har haft, utan jag har nog också varit lite som dig, att typ när man var yngre, det är väl allmänt så kanske, att då hade man lite sämre självförtroende i vissa saker. Och jag tror framförallt, typ, jag tror jag hade mer självförtroende med folk jag kände. Mm. Var det folk jag inte kände, då var jag lite mer liksom skygg och vågade inte riktigt lika mycket. Men om man säger det allmänt, hur man får bättre självförtroende, för jag tror inte det bara har med åldern att göra, utan det har man absolut med annat. Jag tror du kan få det tidigare nu, som ni liksom sitter i högstadiet och gymnasiet här nu, så tror man kan bygga upp det på ett annat sätt. Och då tror jag framförallt, det finns 2 grejer, men om vi säger första då grejen, så handlar det tror jag om inställning. Mm. Alltså, bara bestämma sig gärna att, ja men nu ska jag liksom, nu ska jag ha självförtroende, nu ska jag vakna upp och... Alltså ha självförtroende inom det här eller inom allt. Och jag tror inte man måste ha massa andras liksom bekräftelse på det heller. Alltså de behöver inte säga 100 gånger till att du är bra. Utan att det är någonting du själv måste hitta. Kolla här, ni ska inte ha en anledning till att känna er att ni är bra. Alltså ni ska inte behöva ha en annan person som säger att ni är vackra eller att ni är grymma på det här. Ni ska bara, alltså det är någonting... Alltså det är, istället för att göra det så jävla komplicerat, bara bestämmer själva. För att ni, den enda personen ni kommer leva med i hela ert liv,
tror jag, eller ja, det är ju en själv. Det är ju fan, det är bara att bestämma liksom. Inte heller så här att man, ja, men jag måste vänta. Först ska jag bara bli framgångsrik på det här eller ska bli jättebra på det här. Och sen har jag självförtroende. Mm. Utan som du säger, liksom, det är inställningen där att bara bestämma sig för. Och det var det jag tror jag gjorde där i universitetet. Jag bara bestämde för mig för bara, men nu ska jag ha självförtroende. Nu ska jag snacka med alla som finns. Nu ska jag snacka med alla som är där, även fast jag inte känner dem, och bara ha det. Jag kommer ihåg när du sa det faktiskt. Jag bara, du bara, jag och Erik, vi ska bara skita allt. Vi ska snacka med alla. Ingen vet vem vi är liksom. Nej, faktiskt. Typ sådär. Och det har ju alltid varit så, ni är ju dem nu. Nej, men verkligen. Så att bestämma sig, vakna upp och bara bestämma sig för det. Och nu vet jag att många kommer sitta där hemma. Alltså jag själv tänker också det, men jag väl säger det såhär. Så lätt är det inte. Alltså det är inte så lätt att bara vakna. Men man måste verkligen börja någonstans. Och därifrån tror jag är en skitbra grej att börja. Mm. För det är ju en själv man... Alltså allting handlar om en själv. Men för att verkligen det ska funka att bestämma sig. Lite som Vilma sa, för att det kanske inte låter så lätt som det... Det kanske inte verkar så lätt som det låter, eller man säger så. Då måste man nog alltså verkligen ha självmedvetenhet. Att lära känna sig själv och veta liksom vem man är, vart man vill, alltså vart man vill i livet. För det där jag snackar sina om... känslor. Alltså för jag tror att det mycket är ju liksom att det finns mycket grupptryck nu för tiden och det finns mycket som är coolt. Det är så här, ja, men det är ascoolt att vara fotbollsspelare, så det vill jag vara. Men om du verkligen lär känna dig själv sen, så kanske du inser att men fotbollsproffs, det är ju egentligen inte det jag vill vara. Det är bara att det är coolt. Mm. Styrkor, jag vet, det pratade vi om tidigare där, hur man skulle vara glad. Liksom, att man satsar på sina styrkor och skiter i princip det man är dålig på. Ja, för att onödigt. Men, och då kan man måste också acceptera att är man dålig på någonting, ja, men då kanske man har lite mindre självförtroende än om den grejen man gör som man är skitbra på. Men det behöver inte vara att man är liksom dålig person eller att man är... Så här, jag har ingen självförtroende eller någonting. Men det är klart, alltså, det är inte konstigt om man inte är lika bra på den grejen. Nu har jag inget förslag. Nej. Som den andra. Det är klart man har lite mindre självförtroende. Och det får man bara acceptera. Alltså det är inte så en stor grej liksom. Det är ju bara livet. Ja, men exakt. Och det är därför vi försöker göra. Det är därför kanske Vilma väljer bort vissa ämnen i skolan som hon inte tycker hon är så bra på. För att det är liksom, det är bättre att hon gör det hon är bra på. Som till exempel YouTube. Vilket du gör. Och gör du någonting du är bra på, då kommer du få självförtroende inom det liksom. Exakt. Men har du liksom känt någon gång bara så här, nej, det här, jag känner mig inte bra på det här, eller jag känner mig inte så fin här, eller det är klart du har känt det, men liksom om du kan komma på några förslag. För jag menar, ni ska ändå fortfarande samma som det här, hur man blir glad. Det är klart att vi inte är glada 24/7 och det är klart att vi inte har världens bästa självförtroende 24/7. Nej, men men det är väl skitbra att sträva efter det. Ja, men det är det jag menar. Då handlar det om att göra saker man kanske är bra på och saker man tycker om. Jag menar, jag är jättedålig på musik. Det kan jag vara ärlig på. Det vet ni har ju sett en video, nu har vi gjort den då, men där har jag liksom, jag kan aldrig texterna, jag kan aldrig artisterna. Och därför går inte jag och, alltså, därför väljer jag ju inte att sätta mig i sådana situationer oftast. Förutom den videon då. För att det är någonting, där känner jag mig obekväm. Och typ, jag gillar inte att prata kemi. För det kan inte jag någonting om. Nej. Och då väljer jag bara det. Men sen så gillar jag att prata inför folk. Och då har jag självförtroende. Men sen så måste man inse då, som vi pratade tidigare, att man blir bättre hela tiden. Typ nu när vi ska prata inför sig. 400 då, som jag har sagt 210 000 gånger. Så var det på engelska. Och det känner jag mig inte bekväm med. Men nu efter att faktiskt ha gjort det, har jag ännu mer självförtroende inom att tala inför folk. Mm, mm. Nej, men jag vet inte hur liksom strukturerad videon var, men bara lite prata om hur vi tycker det ska vara med självförtroende. Så de två grejerna då, om man summerar som vi gjorde förra gången. Ja. Då är det ju inställning. Alltså bestäm för dig själv att du har självförtroende. Du har mer kontroll över dig själv än vad du tror. Mm. Och inte, massa andra ska inte behöva säga det, utan du bestämmer dig själv och det får ta ett tag, men det är så det funkar. Och sen för att verkligen det ska funka så måste du liksom hitta dig själv, självmedvetenhet. Vet vem du är, vart du vill, vart du ska och vad du önskar. Ja, och inget är rätt och fel. Man får vara hur man vill.
Så avslutar vi väl videon här. Och kommentera gärna om ni har något mer ämne ni känner att vi vill gå igenom på en sån här liten mysmukbang. Mm. Så får ni ha en jättebra dag, så syns vi i nästa video. Ha det gött! Hej! Hej.